Jag ska bestämma konstanterna a och b. Och då börjar jag med att bestämma b, för den tror jag är enklast. Jag vet att uttrycket inte är definierat när x är lika med 4. Och inte definierat, det betyder att den här nämnaren 2x subtraherat med b, den måste vara 0 när x är lika med 4. Så sätter jag in 4 då istället för x här, så får jag 4 gånger 2, eller 2 gånger 4. Subtraherat med b är lika med 0. 2 gånger 4 det är 8. Minus b är lika med 0. Adderar b på båda sidor, så får jag att 8 är lika med b. Eller som jag brukar skriva det, b är lika med 8. Så då har jag bestämt här vad b måste vara. Och det jag gör sen då, det är att jag byter ut b mot en 8. Så då får jag a 2x minus 8. Sådär. Och så sen så vet jag att det här är lika med 7 när x är lika med 5. Och det betyder ju då att byter jag ut x med 5 så ska det här resultatet bli 7. Och då kan jag bestämma a. Så a genom 2 gånger 5 subtraherat med 8 är lika med 7. 2 gånger 5 det är 10 minus 8 det blir 2. Så jag får a delat med 2 är lika med 7. Multiplicera med 7 på båda sidor så får jag att a är lika med 14. Så svar här. Jag får att a är lika med 14 och b är lika med 8.